För det har ju hänt lite sen senast ändå. Bakåt, den har inte fått på. Jaha. Det har varit en liten process. Man har fått lära sig svetsa och... fått lära sig svetsa, det är jobbigt. Definitionsfråga på att lära sig att svetsa. Det sitter ihop, gör det. Det sitter ihop. Så länge det är tätt. Och det är testat till sina gränser och... Ja, det vet vi. Det har vi sett. Helt du ska mappas först. Just det, den är högerstyrd också. Jajamän. Där har jag fan glömt bort. Postbil. Postbil med bakvinge. Men du. Ja. Det var ett tag sedan. Det var ett tag sedan. Garaget är lika skitigt, men den står på en annan plats. Men det är ingen som ser det, så det är ja, det har hänt lite sen sist. Ja. Bilen är igång nu, då var den inte sist heller. Nej. Jag har gått igenom två lådor, två olika gasbjäll och ja, gjort om elen två gånger. Det har hänt lite, har det. Men... det som är kvar nu inför sommaren är väl mappningen och några switchar till kopplingspedalen och så få en reggad. Ja, tanken. Det är möjligt att regga alltså. Ja då, testa bilregistrering har jag haft kontakt med och det var ju några grejer jag behövde göra när jag kontaktade dem. Det var ju bromsar runt om, för de är inte tillräckliga. Katalysator. De är tillräckliga nu. Han sa att jag inte hade behövt överdriva så mycket, men de var billiga. Nej, men det var bromsar, katalysator och ljuddämpare. Var det. Mm. Och det är 4 tum rakrör nu. Och jag vet inte, det är svårt att få plats med och lite så. Så jag kanske går ner till 3,5 tum och något så här vibrant ovalt avgassystem. Det låter väl bra också? Ja, det ändrar ju tonen lite och rostfritt, tunnväggigt, det blir lite mer klangigt. Oh ja. Men så katalysator och lite sånt fint. Och sen är allting klart. Vi har haft lite... Jag har inte hållit på med så här avancerade grejer innan, så det har ju blivit att lösa lite om drive-by-wire och AC var ju i bilen nu då. Just det. Så man får med lyxen lite. Det, tanken är ju att det ska bli en liten värre gatbil. Så du ska kunna köra till Stockholm om du vill? Ja, typ Barkarby. Alltså, jag vill bara åka runt och ha kul. Se träffar. Jag är ju, alltså, det är ju jättetråkigt att åka till en träff. Eller det är kul, men åka till en träff och liksom bara ha en vanlig bil. Man vill ju kunna vara med kanske på ett race eller två. Eller leka runt liksom. Det är kul att komma med en häftig bil. Ja. Det är det som är tanken. Jag har inte varit på mycket träffar. Det värsta jag har varit på är Barkarby, men jag har hört Göteborg och lite andra ställen. Det finns mycket. Ja. Oj, oj, oj. Men en stor uppgradering är någonting du pratade om förut. I ja, bakvagnen. I bakvagnen. Jag har tagit bort fyrhjulsstyrningen och det var en helt annan värld. Bilen förändrades helt efter det. Jag vet inte om det fyrhjulsstyrningssystemet stängdes av när jag tog bort original-ECU. Men det har varit, nu när eftermarknads-ECU har det varit som att så fort det har skålat lite i vägen och man har bytt fil eller man precis har fått lite sladd och det börjar betta på yttre hjulet, då är det som att man bara tar tag i ratten och sliter till. Och det har gjort att bilen känns, alltså du vet inte vad som händer så fort du får hjulspinn. Den kan styra åt ett håll eller ett annat, den kan börja wobbla i hastigheten. Det är ihop med att jag bytte spjäll, alltså det var som en helt annan bil som satte dit ett lättat svänghjul. Bara responsen och värdena i pedalsensorn är stabila och inte ger olika värden varje gång jag trycker på gasen. Det var helt sjukt, riktigt förvånad över hur bra det var. Ja. Och så har jag beställt hard race armar till hela bakvagnen då för att få bort kamber och tow och sånt då. Mm. Jag hade slut på 3 tumsrör, så det har varit lite staplat.
Ja, men inte det... världens snyggaste svetsar. Inte helt... Ja, svetsarna är rätt okej, ska du veta. Ja, fan. Ja, det är bästa. Tänk om jag hade svetsat det, liksom. Det hade jag inte sist heller. Jag har köpt en tygsvets. Det är jävla vad mycket man kan göra med det. Mm-hmm. Det är rostfitt och ja, aluminium. Och, ja, men det är mycket mer man kan göra med det. Ja. Ja, vi får se om vi ska ut och köra här kanske. Det kan bli spännande, för ska vi kolla ut? Ja. Ja, är MS-däck bak i alla fall. Ja, så den är ju 50% laglig. Definitionsfråga. Yes, yes, ska vi se om man startar. Ja, just det. Det där är moment of truth, eller? Nej, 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 nej. Den här, kul grej. Nu börjar han. När han kommer upp i 30 grader så är det lite omappat. Lite omappat? Nästan varje gång jag någon har kört den här bilen och jag har haft en dator med mig, då har jag varit full, så det är inte helt så bra. Det är fyllemapp alltså. Ja, så fyller mapp och ja, det är en efter det andra. Det händer ju lite grejer på Japs. Det händer lite grejer på Japs. Det är för launchkontrollen så spräckte jag och allting. Mycket som händer.
Ja, fy fan. Det är åt en koppling till oljekällan. Ja. Aj, fan. Jag kommer att bli så jävla glad med snön där bort. Ja. Det vart ett snabbt oljekyllebyte här för det läckte till. Ja, lite sprucken tydligen. Ja, jag tror det. Det var dags. Så det vart en mindre. Eller inte. Speeding for life liksom. Jag bör kunna se det i loggen när olje... När, om... Den har nyligen spruckit, för jag loggade på vägen upp till Stockholm i somras. Och den kan ha läckt. Häromdagen. Ja. Den kan ju säkert vara läckt spräckt länge. Jag, det är inte vet. Ja, fan, droppar ju inte mycket först och sen börjar han pissa. Mm, oj. Snö på motorn, det är ingen fara det. Väl. Så nu är det en speedingkylare på. Ska vi se. Nu ska det inte läcka längre. Nej. Ska ut bara. Fan! De fightas lite där. Kardan och August system bråkar om vem som ska ha plats. Liksom. Byggt för att användas tror jag. Hörni. Alltså men gud. Så jävla gott ljud. Ja, det är fint. En far åt fan du. Ja, vi har sagt det tog ju att det skulle bli en ride alla. Ja, vi har ju sagt det. Det var det dags egentligen. Ja. Det är lite hårt. Ja, och så lite toalt på hjulen också kanske inte hjälper. Jag tror till och med ena hjulet står mer ut än det andra. Ja, det, jag tror det gör det med. Det var lite eyeballing om man säger så. Ja, jag tror det högra är lite mer då. Nu luktar det så här. Nu luktar det gutt med oljan. Ja. Nu känner man att den arbetar bilen. Det gick av! Hahaha!
säger det, det här spåkstället har aldrig varit bra. Men vi, det är lugnt, vi tar oss hem. Jag har en lösning på det. Det var en kardan som snurrar lite fort. Nu gör vi så här, vet du. Så. Och jag växer spaken. Det har hänt förr nämligen. Det har hänt förr. 20 minuter innan jag åkte till... Det är inte den som. 20 minuter innan jag åkte till Japsteg. Jag sände exakt där. Jag var lite för glad på växelspaken. Ja, du var lite glad att få i fyran där, tror jag. Vänta, vänta, då. Oj. Så. Ja, där har ni... Där har vi den, ja. Ja, så säger det är riktigt spakställ, kanske. Ja... Det går inte ett hål ner i den här. Hörni. Fan, titta. Där nere. Har vi något? Fan, jävla fail alltså. Nej, men det gör väl inget. Jag tänkte, det är sånt som händer. Ska vi se om jag lyckas nå. Man brukar ju kunna trockla in den här jävla spaken. Det är... Mycket som är i vägen. Jag kör här. Jag satte på varningsblinkers förut. Ja, bra. Jag ska lyckas få in handen så att jag kan få in växeln. Nu skulle du ha haft mindre händer, ja. Ja, där har vi den, ja. På tal om Japsdays. Ja, titta. Fan, går inte det här att få bort den? Nej, den där, det där är ett... Okej. Okay. Luftrör och grejer. Det hade ju varit gött om i alla fall en växel var i. Ja, alltså... jobbigt att bara bli boxerad tillbaka. Ja. Det är inte så långt, men ändå. Nej. Går ut och putta. Ja. Men det är ju som sagt den där jävla... Det är ju typ här tappen där för att få i den där jävla spaken. Om vi gör så här. Men kulan där under gick av mig nu. Nej, jag tror det är ett klips. Okay. Ett klips som lossnade. Det var det sist också. Mm. Det är typ 100% mitt fel. För jag har satt i fel klips varje gång. Mm. Ja, men jag såg när du skulle slänga i fyran där. Den var inte i helt och sen så släppte du kopplingen. Ska se, har jag en 10 här? Men det såg... Den där tian, ja. Den där berömda tian. Han letade en kvart fuck förut. Yeah. Där är den ju. Kolla. Han hittade en tia. Nej, det är... Story of my life, det här. Alltså. Där, ja. Nej, just det. Så skönt det. Han körde lite disco med kardan, hörde man. Ja. Ja, du fixar det. Yeah, och där var den på väg ut igen. Där. Nu är vi bara halvinteriören inplockad, men det är ju inget. Ja, men du kan i alla fall lägga i en växel, ja. Förhoppningsvis. Boxering är ju inte... Det är ju så onödigt när det bara är en kilometer. Ja, hem, liksom. Det är ju det. Vart ingen flyby. Nej, den där kanske kan vara på. Det kommer gå rätt sakta. Det blir spännande. Slut här, hörni. För
nu har han att fixa. Men det var dags. Det var det första han byggde till bilen av manuell konverteraren. Det var ju det där sättet. Tagit lite stryk och varit omsvetsad och... Nej, fy fan. Men du, vilket avgassystem. Ja, det var mycket lägre för det avgassystemet. Eller bilen var mycket lägre. Jag tror att det är läckage där. Nej, hela den här delen här på Japsdays bara small ut och vart som en ballong. Launch eller? Ja, så in i. Hej fan. Ja, det är rakbössa på den här som ni förstår. Ja. Kan man säga. Och här är det lite smashat. Ja, lite. Ja. Vart du stannade i somras och polisen sa att det lät lite högt. Ja, jag förstår inte varför. Jag håller med. Alltså det är verkligen rakbössa liksom, 4 tum hela vägen. Men fan, han är väldigt fin under. Ja, han är rostfri, va? Den är rostfri. Ja, den är jätte... Alltså det var en gammal gubbe som hade den inom mig i Japan. Den tror du får bli en tredje gång. Ja, hur gick det där då? Nej, det är väl consequences of my own actions. Jag sa det nyss när du körde in. Det var det första du byggde om. Ja, det var det första jag gjorde. Det var ju när jag köpte den här 2017. Så det var det första jag gjorde. Jag exploderade automatlådan. Jag skulle börna med backen. Och jag tror jag sa det i förra videon. Kanske du gjorde. Så jag köpte manuell låda, BMW, säkerhetslåda. Och det första jag gjorde, och jag hade inte byggt, så, alltså jag har ju byggt Volvo, så det stannade så här klåtmärk och allting. Och det är nummer ett som alltid har varit på listan för att bygga om spakställe. Det går inte att växla, växlar går inte i, det slutar med att det bara kränger i skiten. Och ja, nu gick det ju så mycket slut. Nu finns det videobevis. Ja, nu finns det videobevis. Nu är interiören allting där i, vet, så nu är det bara att byta och bygga om det där spakstället. Ja, så vi kan få i växlar. Alltså, ett tag så var det var så onaturliga lägen. Så att det liksom var det inte... Du kände inte att du kunde växla snabbt. Så lika bra att det hände nu. Ja, det är det faktiskt. Tänk om det hänt liksom. Ja. När du väl skulle mappa bilen. Ja. Ordentligt. Jag kommer att vara dum nog att göra det ikväll. För jag är fan ute och sladda. Jag ska göra en snabb hjulinställning. S13, den behöver vi byta koppling på då. Den rasar jag när jag var ute över gatumattan. Ja, men det är väl bara att du börjar då? Mm. Exakt. Bara skjuta upp dem på liften. Helvete, vad varm det. Det duger. Världens snyggaste, men det kommer duga. Ja, du var tvungen att göra om det här, eller hur? Ja, alltså jag tror hela tanken med att jag vill ju inte ha hårda motorfästen, eller stummonterat. Så jag har Hard Race originalförstärkta. Det är inte riktigt polyuretan. Motorn flexar för mycket, för det är en stummonterad spak med ett flämslag i chassit. Och där när motorn rör sig, då flyttas ju växlingsläget och du har en grej i muskelminnet, bilen vill ha något annat och du bara slevar i och missar växlar och till slut böjde jag av en sprint till växlingslänkaget, det var det som hände.
Och jag tror det är bättre, för det här är ju fäst i lådan och hänger med lådan när, när allting sviktar lite och när du gasar och så, då blir det, det blir mer naturligt. Och det här är i stort sett samma konstruktion BMW E36 och E46 har, så det blir bara en lite moddad variant av det. Så jag utgår från, ja, här är det som satt. Det funkar ju jättebra om du har lite stummare monterad motor. Men i mitt fall, nej, jag vill ha komforten och vill inte ha stumma puckar och sånt. Så to be continue. Precis. Hoppas att det blir bra.